I C då, då har jag ett tal som är mindre än 1 och tar jag och dividerar med ett tal som är mindre än 1 så kommer kvoten att bli större. Och 0,01 det är en hundradel så det betyder att det här decimalkommat som finns i täljaren ska jag förflytta två steg till höger. Så jag förflyttar ett och två steg så jag får 3250. Sådär. Dividera med tal mindre än 1 ger en kvot som är större än min täljare och det har jag ju fått här. Och vill jag kontrollera så kan jag kontrollera ytterligare så kan jag tänka mig 3250 multiplicerat med 0,01 Ja det är 3250 så det där verkar vara korrekt. Och i det då avslutningsvis då dela med tal som är mindre än 1 alltså kvoten kommer att bli större än den här täljaren. Så här har jag mitt decimalkomma och eftersom jag delar med ett tal som är mindre än 1 så ska det här bli större och dela med en hundradel betyder att jag flyttar decimalkomma två steg Fyller på med nollen så det blir 2800 där då. Sådär, så det är mitt svar i det!